Hej allesammans! Jag spelar ett online-avsnitt. Vad kan Hugo spela in? Ja, fan nice. Och vi har med oss den andra spelaren. Han får gärna säga hej eller någonting. Tjenare! Yay. Jo. Och vi, som ni kanske ser, så har vi bytt mapp. Bara för det blev något strul med den andra mappen. Och så jävla nice, min andra datasladdare funkar. Så jag kanske kan öppna någon server nu. Så jävla nice. Fast jag tror om Hampus vill så spelar vi på Hampus server. Annars kanske vi byter. Sådär. Det är mycket Hugo, segare. du har alltid velat att jag ska öppna en server, så nu öppnade servern så Ja, kan jag vet. jag Jävla nice. byta. Kommer inte jag öppna någon mer server? Nej, skit nere då. Det här är Hampus hus. Så här. Titta i hans lådor. Ja, lite saker där. Oj. Och om ni undrar vilket textpack jag använder, det är Luddtals textpack. Yay, Gå inte, du Hugo. har bett mig visa ditt textpack Gå, i... ta inte det, jag ska det till min hus. Ja, oj. Vill du ha tillbaka det? Ja, jag ska det till min källare. Hur många var det? Jag vet inte. Du får 6 stycken, för jag tror det var 6 stycken. Det måste vara mer. Nej, jag tror det var 6 stycken. Nej, jag vet inte. Men i alla fall. Det här är ett... Luddes textback då. Ja. Det här är hans hus då. Väldigt likt det andra huset. Det är nice. Jag lade tårta där bara för jag kunde. Och den här gången har han saker i kistorna. Fan vad nice. Det hade han förut med. Nej, inte nu. Innan, efter du låg ute, utan något. Jo. I morse, då Och la han in. likadan grotta. Nej, det är det inte. Det är inte samma, men jag ska fixa det sen. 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 Visa ditt hus i alla fall. Hur det är byggt och så vidare. Och han har massa tårta där. Borta! Vad fan kan och känner för det. Hela gott färg. Där är Hampus. Vad fan. Vill vara där, tydligen. Där är mitt hus. Jag är inte klar. Jag har inte något tak eller någonting än. Du bygger ju inte ens. Nej, jag vet, jag bara chillar. Jag bara chillar, fattar du? Fattar du Jag eller? chillar med min Vadå, villa. kolla, det är gran här fast det inte ens är snö. Det är asnice. Nej, men jag sätter dit dem. Nice. Jag planterar upp dem här. För att jag skulle få Jag trä. behöver lite sån där mörkt trä. Där. Och på den här världen nu fuskar vi inte exakt lika mycket, men vi ändå Vi gör det. gör det då och då. Ja. Som ni ser på verktygen, men... Jag har inte Det var bara fiskat i början. piss. Här sa du Felix. Jag har inte fiskat piss. Det är ni som fuskar Du era... är inte OP än. Det är Nej. OP. Ni vill opa med era... Fortfarande är det inte jag som bestämmer, så... Nej, för det är mina regler och mina bestämmelser. Hugo, du Men jag tar fuskar. in folk, med de som jag känner och så. Jag blir ganska bra kompis med direkt, så får komma in. Hampus. Ingen vill vara vän Och med dig. en klok för mig Är. Ska då. Är. I alla fall. Jag kanske ska färga håret svart idag. Oh my fucking god. Okej. Du svär det. Nej, det gjorde jag inte alls. Det var bara det du tror. Är. Är något. Du säger att han inte är ägd. Ta. Och du sa det. Du vet att du blev ägd. Ja, du blev ägd. Nej, Alltså du. du alltså. Och du. Nej, du. Du. Ja, precis. Nej, du. Hugo blir typ jämt ägd, alltså där. Alltså, hallå. Da. Det är Hugo vi snackar om. Ja. Shit, alltså. Vänta nu. Håller jag på att dissa mig själv här? Ja. Fan. Ja. Jaha. Då vet vi. En minut. Okej. En minut och en kvart. Okej, någonting händer om en minut. Oh! Det där var ju jättebra att jag ramlade ner här. Alltså, vi får fan fixa... Jävlar, en massa får. Så Ludde, var tacksam nu att jag visar ditt lilla texturpack här. Att jag väljer att spela med det. Jag vet att King har bett att visas
hans, men jag tyckte att han hade failat för mycket. Jag gillade inte hans trä. Eller hans diamantspade, för han hade failat med två pixlar och det såg inte bra ut, så jag störde mig för mycket på de där två pixlarna. Du får inte mobba annars. Åh, hitta guld! Hitta du guld, nice. Ja, du guld. Och ja, ditt äck, nej men. Och typ ditt grus inte heller så jävla snyggt. Fast vi bygger inte ens med grus, men det är skitsamma. Jag har grus i mitt källare, fast det tänkte jag. I ditt källare, det är nice. Jättebra svenska, Hampus. Ja, den största bästa svenska. Snälla. Nej, ja. Vadå? Vadå? Jag känner normen vid ganska alltså, djur. De som inte visste, jag lånade in sån här Felix. De som inte visste, kan man sätta sån här på såna där nu. Varför man kan. Ja, det är länge sedan det fixades. Ja, men för de som inte visste. Jag visste inte. Nej, jag vet. Det finns några som är som Hampus faktiskt. Som är stenåldersmänniskor. Du, hallå, glöm inte att sätta ut dem igen. Nej, men här ska vi inte sätta ut. Här sätter ut sådana andra. Jag slår dig! Nej, det ska jag vara. Ja, men jag spelade det bara in för... Felix hotade mig med kniv! Nej, det ska jag vara. Men... Hjälp, han trycker upp den! Alltså, han... Kör in den snart! Aj! Spela in din jävel och så bara okej, okay då. Du spelar in den här skit, annars tar jag kniven i det. Nej men nej, men nej. Det kommer säkert komma in fler. Säkert. Kanske. Inte så länge Hampus bestämmer. Nej, jag vet. Jo, men jag har faktiskt sagt att ganska många får komma in. Fast då får man... Fast inte Linus. Fast då måste man lära känna mig ganska väl. Hej Hugo, kom hit! Kom hit! Vänta, jag ska bara klippa två. Vill du ha brun öl? Nej, det har jag. Vart är du ens? Här borta. Ja, ah, hallå du. Här får du brun öl. Jag vill inte ha brun öl. Hallå, jag kastar ut det. Ja, kom. Okej. Okay. Följer... Jag visar en grej. Okej. Okay. Tada! Ja, ett träd! Men kolla trädet, kolla formen på det. Ett kors. Nice, gud, jag hyllar dig. Jag ska låta det träd stå kvar där. Nice. Oh. Den som hugger ner, det kommer att banna. Okej, vart är det? Så inte han råkar hugga det. Det är här borta. Får du komma och kolla? Jag råkar sätta eld på det. Ja, då bannar jag dig. Hugo. Shit, alltså. Nu... Oj, det blir visst ett hål där nere, Hugo. Oj, ja, det är vad de där nu. Jag vet. Så det här, vi gör vägen av tegel. Varför vi kan. Eller? Ska vi ha det av tegel? Ja, men kvittar. Det är inte fint med tegel. Nej. Det är inte alls fint med tegel. Jag vill inte ha tegel, jag har cleanstone. Jag har inte en enda stenbit. Skojar du? Ja. Mm, kan jag få hjälp här? Stein. Ja, jag ska... Jag har lite sten. Inte jag. Jag har ingen sten. Jag vill köpa lite sten av dig. Okej. Vart har du sten? Jag har sten på mig. Eller det finns i en av lådorna. Där finns sten. Jag tar 32 sten och du får... 32 ord. Okej. Okay. Eller jag tar 64. Så får du... Bara för det blir jävligt mycket stackar. Med trä. Så. Skit ner dig. Det behöver bli natt. Ambus, jag vill sova hos dig. Okej. Okay. Men jag tror jag ska sluta spela in så att... Hej då, allihopa. Hej då. Hej då.